Vad tycker du om att göra och hur ofta gör du det? Tidigare tyckte jag om att fara fram i hög hastighet över stock och sten. Det gjorde jag oftast varje dag. Med åren har det blivit så att jag föredrar lite lugnare takter. Jag vill helst ha känslan av kontroll. Är man som jag medelålders så vill man också att det ska vara värdigt och estetiskt. Annars får det vara. Nu för tiden gör jag inte heller det lika ofta. Några gånger i veckan blir bra istället för varje dag. Ni kanske har förstått att det är ridning jag talar om. Det som händer i världen omkring mig upphör att existera när jag är i stallet eller på hästryggen. Det är här jag laddar mina batterier. Det är mitt intresse och en mycket viktig del av min identitet. Jag är hästägare och ryttare sedan drygt 30 år bakåt i tiden. Ridsport är landets näst största ungdomsidrott. Ungefär hälften av alla medlemmar är under 25 år. 85% av de medlemmarna är tjejer. Ridskolor är bra fritidsgårdar. Vet ni varför? På ridskolan så tar de äldre hand om de yngre. Att bry sig om premieras högt. Att vara en bra ledare och en förebild, det är en norm. Att som tjej se andra starka tjejer våga och lyckas skapar en positiv drivkraft. En kan du så kan jag inställning som gäller i allt, inte bara i umgänget och livet med hästar. På ridskolor fostras tydliga, handlingskraftiga och ansvarsfulla ledare i umgänget med hästen. Forskning visar att ridsporten och ridning är bra plantskolor för framtida ledare. Ridsporten är också unik på flera sätt. Den är viktig för personer med funktionsnedsättning. Den är också världens mest jämlika sport. Men det mest unika med ridsporten är att den utgörs av två levande varelsers förmåga att kommunicera med varandra. Jag tycker att var och en ska få möjlighet att odla just sitt intresse här i Pajala. Men är det så i verkligheten? Nej, det vill jag inte påstå. Har ridsportintresserade samma förutsättningar som övriga idrottsutövare i Pajala? Nej. Omnämns ridsporten när det diskuteras idrott i Pajala? Nej. Hur ser stöttningen ut av ridsport i förhållande till andra idrotter? Marginell skulle jag vilja påstå. Vad kan ridsporten bidra med till andra idrotter och övriga samhället vad gäller att utveckla ledare? Och vad kan ridsporten lära av andra? Den här typen av debatt, det vill jag ha i mitt Pajala.